Sätter man ner i djupet, inte offside på rätt sida mittlinjen. Jag är Hedlund innanför. Hedlund får han tag i den bollen. Den rullar lite ifrån, men Hedlund skjuter den i mål! 1-0 till Utsikten i den femte matchen. Bollen upp mot Hedlund. Kan han få ner den och hålla den i spel? Det gör han. Det gör han. Kan han rycka sig förbi sin försvarare? Det spelar inte Podrymchako. Vi har 2-0. Podrymchako är sist på den bollen. Randelovic. Får man upp den? Kan Podrymchako driva förbi? Podrymchako får ett skott. Fin räddning där från konen. Nickas in. Nickas och jättefin räddning. Det är Mosa som når högst. Men Amos får upp armen. Snår man åt sig bollen. Hedlund får fram den till Podrymchako. Nej, det är Westermark. Fin räddning från konen. Bollen är lös. Och ivägskickad. Inte över den nu. Podrymchako täcks i ryggen. Och nästa skott utanför. Åh, vad gör man? Vad är det som händer när Podrymchako gör sitt andra mål i matchen? Bollen slås in, nickas in mot mitten, måste tippas över ribban från Amo. Kan det bli någonting här nu då när inlägget kommer in, fastna på Angelin? Gralev stöter till. Och vi har straff för Linköping. Christian Moses gör mål och vi har 3-1. Längre bollen upp från Chivgin. Åh, det är ett jätteläge för Moses.